Ett mycket vanligt sätt sedan urminnes tider att spara information på är genom att lagra den i en databas. I databasen ser vi till att lagra information på ett strukturerat och trevligt sätt. Och eftersom vi har lagrat informationen i en databas så kan vi få reda på den här informationen på ett smidigt sätt. Vi kan porta informationen och låta mängder av olika typer av system få reda på information genom att använda ett standardiserat språk för att helt enkelt fråga vår databas vad som finns lagrat där i. Dagen kommer att handla om att vi ska titta på den absolut vanligaste databasservern vi har i Linux-världen. Namnet är MariaDB. Så, vad är MariaDB då? MariaDB är utvecklat av communityn. Den är en kommersiellt stödd fork av MySQL. Det där tål en liten förklaring. För länge, länge sedan så uppfanns en databasserver och den här databasservern hette MySQL. På grund av lite ändringar i licensvillkor och liknande valde exempelvis Debian-projektet att så att säga bryta samarbetet med MySQL, och eftersom MySQL är open source så fanns det naturligtvis en fork tillgänglig, så man kopierade helt sonika MySQL eftersom den redan var gratis, döpte om det till MariaDB och där är vi idag. Databasservern som används på fria operativsystem är MariaDB, och MariaDB och MySQL utvecklas av samma personer. Det är licensvillkoren som är olika de två emellan. Så MariaDB är det, ska vi kalla det, nya namnet på MySQL. När vi kikar på det så kommer vi att se att det är många saker som är faktiskt kvar som inte har bytt namn. Det kommer vi till alldeles strax. Vi kommer att märka att det är en del MySQL som fortfarande inte har tvättats bort ifrån MariaDB. MariaDB var de som, eller förlåt, MySQL var de som utvecklade MariaDB till att börja med. Och efter lite oro när man i MySQL-fallet valde att gå ihop med Oracle, så vart man lite orolig för hur framtiden skulle vara. Och därför valde man då att skapa sig en egen fork som man kallar då för MariaDB. Så, det om det. MariaDB och MySQL är fortsatt väldigt bra kompisar. De funkar precis på samma sätt. Du kan, om du använder MySQL, kan du alltid ersätta det med MariaDB och vice versa. Allting är precis exakt samma helt enkelt. Vi kommer att märka när vi använder oss av MariaDB att många kommandon i MariaDB är, eller de heter MySQL någonting. Det kommer vi att märka när vi grejer med det. Men bara för att tvätta bort eventuella frågetecken, den databas vi använder heter MariaDB, inget MySQL. Så vad kommer då de här namnen ifrån, MariaDB och MySQL? Det låter lite konstigt. Det är en person som heter Monty, eller kallas för Monty, som då är grundare av MySQL. Anledningen till att programvaran heter MySQL är att han har en dotter som heter My. Och SQL är ju språket man använder i databaser, så därför följde sig naturligt att databasören fick heta MySQL. Om ni hör någon säga att databasen heter MySQL så vet ni att de har helt fel, därför att My är namnet på person och MySQL är namnet på databasen. En person som heter My kallar man ju sällan för My, tror jag.
MySQL är namnet på databasen. Monty fick en dotter till som hette Maria och det namnet ligger till grund för den nya versionen så att säga av databasserver. Därifrån kommer MariaDB namnet och det vi ska göra nu är att vi ska ta och använda oss av MariaDB och se hur vi gör för att använda oss av MariaDB. Vi installerar MariaDB genom att helt enkelt säga apt install MariaDB server. Och i vanlig ordning så får vi då installerat databasservern. Vi har Apache, vi har POP och vi har en databas. Det vi däremot saknar är ju naturligtvis bryggan dem emellan. Mellan Apache och POP har vi en brygga som heter libapache-mod-pop och på samma sätt eller på liknande sätt behöver vi installera dels databasservern MariaDB och dels behöver vi skapa oss den där gula pilen där, den där bryggan mellan POP och MariaDB. Så jag tänkte att vi tar och installerar MariaDB och när vi ändå håller på så kan vi väl ta och säkra upp det hela lite grann. Det kommer att vara lättare än ni anar att säkra upp en installation av MariaDB. Nu kör vi!